Se vad mycket mikrofon här idag. Så varmt välkomna till den här pressträffen. Det är en måndag i november. I morse så vaknade miljontals svenskar. Skrapade rutan på bilen, skjutsade barnen till skolan och åkte till jobbet. De läste i morgontidningen om kriget i Ukraina, kriget i Mellanöstern och om nya skjutningar och sprängningar. De oroar sig för att personalen i barnens skola sägs upp, att vårdavdelningarna där de jobbar bara får fler besparingar och färre kollegor. Och de oroar sig för priserna som ökar, som gör att den här julen, den kommer vi möta med mer ont i magen än på många år. Vardagen pågår i hela vårt land, men det har blivit så mycket tuffare. Sverige är på många sätt ett fantastiskt land, men vi kan inte sopa under mattan att vi har stora samhällsproblem. En gång i tiden var vi världens mest rättvisa land. Ett land där vi tog gemensamt ansvar för varandra. Så är det inte längre. Och då är det politikens uppgift att göra någonting åt det. Och nu har det gått över ett år sedan valdagen och regeringsskifte. Och vi socialdemokrater, vi genomförde en stark valrörelse och fick ett starkt valresultat. Socialdemokratin gick framåt. Men det var inte tillräckligt. Sverige leds av en högerregering som styrs helt av Sverigedemokraterna. Och vid nästa val så kommer Sverige ha haft en högermajoritet i Sveriges riksdag i 2 decennier. Sverigedemokraterna och resten av högerns politiska projekt har inte det som krävs för att göra Sverige till ett starkare och tryggare land. De kommer inte på allvar att ta itu med de problem som har gjort att samhällsgemenskapen har avtagit i Sverige. Samhällsproblemen ser annorlunda ut och tar sig nya uttryck, och det måste speglas i politiken. Man kan inte vara fast i gamla synsätt eller föråldrade politiska konflikter. Det behövs ett helt nytt arbetssätt, och det är det vi socialdemokrater ska göra. Och för lite mer än ett halvår sedan så berättade jag och Magdalena Andersson att vårt parti, ja, hela arbetarrörelsen, ska ta sig an ett nytt stort socialdemokratiskt projekt. Vi måste göra en ny samhällsanalys. Titta på hur Sverige ser ut idag. Vilka förändringar och beslut som har spelat roll. Och det är helt uppenbart att Sverige, men faktiskt också vi socialdemokrater, behöver göra mer och säkerligen annorlunda. Sverige behöver en ny politisk riktning. En politik som är grundad i vanliga människors vardag, som vill och kan lösa de problem som vi möter varje dag i vårt land. Och det här är grunden i vårt stora politiska projekt. Och som ett första steg att staka ut en ny riktning för 2030-talet så tillsatte vår partistyrelse 11 arbetsgrupper. De består av en bredd av personer från hela arbetarrörelsen, från hela landet i olika åldrar och från olika bakgrund och med olika kompetenser. Och uppdraget, det var att gräva i de samhällsproblem som Sverige står inför och den utvecklingen som har skett de senaste decennierna. Helt enkelt, säga som det är och först därefter presentera de politiska förslag som krävs för att skapa en ny riktning för Sverige. Nu har arbetsgrupperna genomfört den första delen av sitt arbete, och idag ska några av dem få berätta mer om sina nya samhällsanalyser. Samhällsanalyser som sen ska ligga till grund för vår politik för 2030-talet. Och jag är oerhört stolt över att få vara partisekreterare i ett parti som vågar och orkar ta sig an en sån djärv utmaning som inte bara
omprövar sin politik utan faktiskt utmanar hela synen på samhällsutvecklingen och samhällets. Vi vågar göra detta för att verkligheten kräver det av oss. Sverige kan bli ett så mycket bättre land och så mycket tryggare land att leva i. Ett land som vilar på respekt, rättvisa och gemensamt ansvar. Och ett Sverige som är lite mer som Sverige. Med det så lämnar jag ordet till den första av fyra grupper vi ska få lyssna mer på idag. Teresa Carvalho, och de kriminella gängen ska knäckas och nyrekryteringen ska stoppas. Varsågod, Teresa. Tack, Tobias. Till att börja med vill jag påpeka en mycket viktig sak. All brottslighet ökar inte. Men gängbrottsligheten och skjutningarna har gjort det. Sverige är numera unikt på allra värsta tänkbara sätt när det gäller just detta. Vi har det senaste decenniet sett hur de grova gängbrotten har blivit fler och grövre och utförarna allt yngre, kantat av en alltjämt haltande brottsuppklaring. Jag vill påstå att vi idag har ett nödläge i Sverige där barn mördar och mördas likt barnsoldater, där myndigheter infiltreras av kriminella och där oskyldiga medborgare träffas av gängens förlutna kulor och där skräcken sprids i vårt samhälle. Utvecklingen av den grova kriminaliteten kan inte beskrivas som annat än en fullkomlig katastrof. Och politiken, ja, den har i många avseenden misslyckats. Att hederliga medborgare i ett rikt välfärdsland vecka efter vecka tvingas vakna upp till krigsliknande referat av nattens nya skjutningar, sprängningar och groteska våldsdåd, det får aldrig accepteras som ett nytt normaltillstånd. Vid sidan av de mänskliga tragedier som gängkriminaliteten skapar så orsakar den också en stor skada på samhällsväven. Förtroendet mellan människor urholkas, samhällskontraktet försvagas och förutsättningarna för vår samhällsmodell raseras. Istället för tillit och gemenskap får vi misstro och polarisering. Jag tror att många svenskar känner ungefär som jag inför detta. En blandning av oro, avsky och frustration. Hur kunde det bli så här? Dessvärre finns det inget enkelt svar på frågan varför Sverige sticker ut när det kommer till gängkriminaliteten. Snarare är det flera parallella faktorer som blivit en giftcocktail. Låt mig nu nämna några av dessa. Vi har de senaste 30 åren haft en invandring som saknar motstycke, både sett till omfattning och beskaffenhet. En stor del har kommit från länder med svaga demokratiska institutioner och icke-fungerande skolsystem. Invandringen har inte stått i paritet till vår integrationskapacitet som trots allt är begränsad. Under samma tid har samhället dragit sig tillbaka och ojämlikheten ökat. Att offentligas reträtt har sammanfallit med en marknadsliberal tidsanda är knappast en slump. Vi har fått en ökad och etnifierad segregation som har skapat många utsatta områden där den sociala kontrollen är för låg och där osunda normer och hederskultur har fått fäste. Där unga killar idoliserar ligister och i tidig ålder lär sig att misstro och hata polisen. Segregationen och den otillräckliga integrationen har också cementerat en känsla av utanförskap och hopplöshet som gängen har kunnat kapitalisera på genom att erbjuda en alternativ, både livsfarlig och samhällsfarlig gemenskap. Och vi kan se att alldeles för många har trillat dit. Den generella välfärden med en bra och jämlik skola som ger unga en stabil grund att stå på är ett av de viktigaste brottsförebyggande verktygen som kan minimera behovet av att andra insatser måste sättas in när unga redan har hamnat snett. Men med detta sagt måste vi också se att det tar tid för välfärden att slå igenom. Även bland de som kommit nya till vårt land, där välfärden finns på plats också för dem, kan det ta decennier eller generationer innan vi ser välfärdssystemens fulla effekt. På temat självkritik kan jag och min arbetsgrupp konstatera att vårt parti har haft en övertro på vad de generella systemen kan göra för att motverka specifika brottsproblem. Och således har vi ägnat oss för lite åt att utveckla en mer träffsäker politik för att motverka just gängkriminaliteten.
vilket sannolikt är en viktig förklaring till varför vi har släpat efter, både med riktade brottsförebyggande insatser mot riskgrupper och familjer, men också med utökade polisiära befogenheter och effektiva straffskärpningar. Två exempel på det senare som vi lyfter upp i rapporten är att unga grova brottslingar har fått förmilda straff och att påföljderna för vapenbrott inte har skärpts tillräckligt i takt med våldsutvecklingen. Om man tittar på skjutningarna så ser vi att de började eskalera runt 2012-2013. Alla kan nu se att det hade behövts knivskarpa och resoluta åtgärder redan då. Men istället så tilläts snöbollen att hamna i rullning. Och här står vi nu idag med en situation som inte fullt ut låter sig tuktas med gårdagens metoder. Men det finns fler ingredienser som förklarar utvecklingen. Bland annat vet vi att Sverige har blivit ett transitland för narkotika och att det sedan kriget på Balkan finns en god tillgång till vapen. Vi har också en mer välkammad organiserad brottslighet som på olika sätt göder den situation vi har idag. För här, högre upp i hierarkin, finns pengarna och här frodas anstiftarna till de beställningsmord som vi läser om i tidningarna. Och vårt samhälle har varit för dåligt riggat för att effektivt bekämpa den organiserade brottsligheten som inte bara gör upp om narkotikan utan också äter sig in i välfärden och arbetsmarknaden. Så för att sammanfatta, det jag säger är alltså att Sverige har otroligt allvarliga problem med en gängkriminalitet som fördärvar människoliv, drabbar oskyldiga och hotar vårt samhälle. Förklaringen till att det har blivit så har många bottnar. En för stor invandring, för dåligt fungerande integration och en otillräcklig förmåga att vidta åtgärder i tid har gjort att problemen har bitit sig fast och fått spridning. Tack. Tack så mycket, Teresa. Då tar vi nästa grupp. Det handlar om en ökad samhällsgemenskap genom kultur, idrott och fritid. Och den gruppen har leds av Mattias Webse. Tack så mycket. Och i vår arbetsgrupp så har vi rest runt i landet och träffat alla som har velat träffa oss. Forskare, idrottsrörelsen, delar av kulturlivet, men också företrädare för friluftsliv och fritidslivet här i Sverige. Vår rapport tar utgångspunkt i att vi lever i skilda världar. Kultur, idrott och fritid kan vara, om de fungerar som det är tänkt, starka drivkrafter för att öka samhällsgemenskapen och tilliten i hela Sverige och i vårt samhälle. Men vi ser 2023 hur livslängden för kvinnor med kort utbildning sjunker. Vi ser också att Sverige är ett av världens mest stillasittande länder. Hälften av den vuxna befolkningen, det gäller också barn och unga, sitter mer än 10 timmar per dag. Vi ser att var femte barn sällan eller aldrig får ta del av scenkonst. Att alldeles för stor grupp av landets 15-åringar inte når grundläggande kunskaper i läsförståelse. Och där knappt hälften av landets skolelever har tillgång till ett bemannat skolbibliotek. Vi ser hur utrikesfödda tjejer markant mindre deltar i idrottslivet. Umgås med kompisar, har en positiv attityd och ser med tillförsikt på fritiden. Vi lever alltså i skilda världar. Och vad har vi då sett när vi har rest runt i landet och pratat med alla dessa grupper? Jo, vi har sett att ojämlikheten som beskrevs tidigare har brett ut sig och det påverkar också kultur, idrott och fritid. Det innebär att ökade kostnader, marknadisering, brist på platser, höjda entréavgifter slår hårt emot både kulturen, idrotten och fritidslivet. De senaste 20-30 åren så har den här utvecklingen satt enorm press på Föreningssverige. Vi ser ett Föreningssverige som kämpar varje dag för att göra allt det som man vill göra på ett bra sätt. Men vi ser färre medlemmar. Vi ser hur allt fler föräldrar väljer alternativa lösningar. Man köper sig en möjlighet för barnen att kunna delta i idrottslivet, i fritidslivet eller gå på kulturen. Vi ser hur marknadiseringen gör att föreningslivet utmanas, hur friluftslivet, att vi bygger staket runt om i naturen och det blir entréavgifter där man tidigare har kunnat röra sig fritt. Vi ser hur de här ökade klyftorna gör att folkhälsan påverkas. Vi har medellivslängd som sjunker i kortutbildade, det drabbar framförallt kortutbildade kvinnor, det drabbar arbetaryrken. Men vi ser också hur segregationen sätter press på Föreningssverige därför att
kulturell ryggsäck är allt mer avgörande om man faktiskt deltar i en idrottsförening, i en kulturaktivitet eller om man har en fritid som är meningsfull. Vi menar att den här kulturella ryggsäcken blir allt mer avgörande om det är så att samhällets infrastruktur sviker. Skolorna privatiseras, föreningslokaler blir svåra att få tag i och samtidigt så sätts den här enorma pressen på föreningslivet med ökad projektstyrning, med ökad redovisningskrav, med uppföljningskrav från det offentliga. Så gör de här två drivkrafterna sammantaget att om man inte har access och kunskap och vet vad det svenska föreningslivet är, ja, då deltar man inte. Sammantaget så ser vi att det här ger en växande ojämlikhet. Det gör att de som står allra längst ifrån hamnar också utanför kultur, idrott och friluftsliv. Det handlar om människor med funktionsnedsättning. Det handlar om de som då inte har den här kulturella bakgrunden och ryggsäcken. Det handlar om en skillnad mellan höginkomsttagare och låginkomsttagare. Och det här ser vi brett då i alla de här tre sektorerna. Vi har gjort tre medskick som vi tycker är extra viktigt att titta på. Och det är att barn till kortutbildade deltar mindre kulturverksamhet, har sämre skolresultat. Unga tjejer i socioekonomiskt svaga områden deltar mindre i idrott och föreningsliv. Unga i förorter och glesbygd drabbas särskilt. Och de här klassklyftorna är en växande fara för att unga ska hamna i de riskfaktorer och i riskmiljöerna som vi hörde den första arbetsgruppen beskriva. När de positiva gemenskaperna ersätts av negativa gemenskaper, då får vi större och större problem. Vi ser hur plånboken avgör för allt fler om man har råd att delta. Så precis som partisekreteraren inledde med så gör vi den här analysen i ett läge där allt fler barnfamiljer idag väljer om man ska ställa mat på bordet eller kunna ha sina ungar i en bra fritidsaktivitet eller om man ska kunna ta del av en kulturaktivitet. Om vi inte gör någonting så menar vi att idrott, kultur och fritid kommer bli en förstärkare av klassklyftor och ojämlikhet snarare än att bidra till ökad folkhälsa, ökad samhällsgemenskap för alla. Där vi ser att idrotten når ut bättre i höginkomstområden i våra städer men har svårt att nå fram i de socioekonomiskt svaga områdena. Den utvecklingen kommer att eskalera och här måste vi se till så att vi tar ett gemensamt ansvar med idrottsrörelsen, med kulturen och med fritidslivet. Ska Sverige hålla ihop, och det är vår sista punkt, ska demokratin värnas, ska tilliten öka till varandra, så behöver vi fler mötesplatser. Därför vi ser också att vi lever i en tid när kulturen, när föreningslivet utmanas. När den politiska udden riktas emot allt det som utgör grunden för den svenska demokratin. Vår föreningsdemokrati. Föreningslivet är en nyckel till ett samhälle där vi håller ihop. Och vi ser, när vi har rest runt i landet, vi kan inte tvinga människor till en aktiv fritid att delta i föreningslivet. Men vi kan genom politik utmana marknadskrafter, religiös extremism eller gängen. Vi kan ta tillbaka kontrollen över välfärden. Det gäller att förbättra stödsystem, att se till så att vi stärker folkrörelserna och Föreningssverige. Tack! Tack Mattias. Då har vi Laven Redar. Laven har lett arbetet med en ökad samhällsgemenskap genom att vi delar ett gemensamt språk. Varsågod Laven. Tack Tobias. Samhällsgemenskap genom att vi delar ett gemensamt språk. Våran rapport heter Framväxten av parallellsamhällen. Vi har delat upp rapporten i tre delar. Målet, hinder och existentiellt hot. Vad är då samhällsgemenskap? Vad är det för mål vi eftersträvar? Samhällsgemenskap och social sammanhållning, det krävs för att samhällen ska fungera. Den samhälleliga gemenskapen formas genom att människor delar ett gemensamt språk, kulturella och historiska referensramar och grundläggande sociala konventioner. Inget av det här utesluter att medborgare eller samhällsmedlemmar har olika etniciteter, traditioner, religioner eller modersmål. Tvärtom så anser svenska folket att etnicitet är relativt oviktigt för att räknas som svensk. Det viktiga är att följa svensk lagstiftning och att kunna prata svenska. Men det svenska språkets ställning, den är inte lika självklar som den under en lång tid har varit i Sverige. Idag talas det uppemot 150 olika modersmål i vårt land.
Vår grupp, vi har identifierat de viktigaste hindren för samhällsgemenskapen och det svenska språket, och vi börjar med demografin. Den största samhällsförändringen under 2000-talet i Sverige är den förändrade demografin på grund av invandringen. Sverige har gått från att vara ett av västvärldens mest språkligt och kulturellt homogena länder till ett mångfaldspräglat och heterogent land. År 1990 var utomeuropeiskt födda i befolkningen mindre än 200 000. 30 år senare är motsvarande siffra närmare 1,2 miljoner. På 20 år fördubblades antalet utrikesfödda från 11-19% av befolkningen, och var fjärde barn i förskolan har idag utländsk bakgrund, det vill säga två föräldrar födda i utlandet. 2000-talets omfattande invandring har inte varit dimensionerad utifrån materiella, kulturella eller språkliga förutsättningar. Olika grupper behöver olika insatser. Av rädsla för att stigmatisera har samhället inte velat erkänna det här. Vi menar att det har saknats en analys över invandringens fördelningspolitiska följder. En redan befintlig segregation har accelererat. Och då kommer vi in på den andra delen som handlar om just segregationen. I Sveriges 61 utsatta områden mätt från polisens lista år 2022 har 74% utländsk bakgrund. Och ju mer ett utsatt område är, och då har polisen kategoriserat detta utifrån utsatt område, riskområde och särskilt utsatt område. Men ju mer utsatt ett område är, desto högre andel av de boende har utländsk bakgrund. Och det här gör ju att det svenska språket delvis har försvunnit på vissa förskolor. De svensktalande barnen har blivit för få, samtidigt som en majoritet av personalen inte heller talar svenska som första språk. Det finns klasser i grundskolans start som har samma nivå på sin svenska som nyanlända barn, trots att de är födda i Sverige. Den etniska uppdelningen den fortsätter i grundskolan, som har blivit allt mer uppdelad. Mycket på grund av det som tidigare har beskrivits med skolsegregation, privatiseringar och det fria skolvalet. Förra året fanns 550 grundskolor där andelen elever med utländsk bakgrund var en majoritet av elevunderlaget. Vad gäller då arbetsmarknaden så har kravet på det svenska språket kontinuerligt höjts. Och vi ser att utbildningsväsendet och alla de tidigare insatserna inte står i paritet med en sån här samhällsutveckling. Och den grupp som står längst ifrån såväl språk som arbetsmarknad är anhöriginvandrade kvinnor. Den gruppen löper högst risk att hamna i långvarig språklig isolering. Vad gäller SFI så är det största hindret mot språkprogression att en betydande andel av eleverna har 0-6-årig skolgång. Det betyder att man i praktiken saknar läs- och skrivkunnighet. Och av den anledningen så är det också så att många skrivs ut från verksamheten utan att ha fått tillgå en god grund i det svenska språket. Om vi går vidare i PowerPoint. Nej, vi går tillbaka. Jag ska bara säga den sista meningen. Alla de här olika faktorerna är ju en stor utmaning vad gäller det gemensamma språket och samhällsgemenskapen. Och de är allvarliga var för sig. Men det händer något alldeles särskilt, menar vår arbetsgrupp, när flera av dessa faktorer utspelar sig på en och samma geografiska yta. Och där kan vi byta slide. Svenska har kommit att bli minoritetsspråk i en del av bostadsområdena i vårt samhälle. Svenska språket är kraftigt begränsade eftersom andelen i befolkningen som har svenska som modersmål knappt finns i bostadsområdet. Det här innebär ju också att segregationen har haft en betydande faktor när det kommer till nyanländas möjligheter att få lära sig. Den största bristen ser vi där. Segregation är ju relationellt. Låginkomsttagare bor i några områden och höginkomsttagare i andra områden. Men när nyanlända får förutsättning eller hamnar i de här låginkomsttagarområdena där andelen i befolkningen är få med svenska som modersmål, då vet man ju också att språkprogressionen begränsas. Och det här gör också på sikt att vi ser att det finns en ung generation födda i det här landet men som inte betecknar sig själva som svenska och tar avstånd från det svenska samhället. Och vår slutsats är därmed att vi kommer att behöva göra samhällsinsatser och politiska insatser som vi tidigare inte har sett. Jag stannar där. Tack.
Tack för det, Laven. Då har vi den sista gruppen för dagen och det är då en ung generation med framtidstro. Den gruppens arbete har letts av Amalia Rud Pedersen. Varsågod, Amalia. Tack så mycket. Vår grupp har undersökt hur unga ser på politiken, på samhället och sin egen framtid. Och vi har kommit fram till två primära slutsatser. Nummer ett, unga sätter den egna tryggheten först. De misstror politikens förmåga att lösa gemensamma problem. Och nummer två, unga killar drabbas hårdare av samhällsutvecklingen än vad tjejer gör. Och låt mig därför börja med killarna. De senaste 20 årens samhällsutveckling har slagit hårdare mot killar än vad den har gjort för tjejer. Vårt parti har länge haft ett viktigt fokus på feminism och jämställdhet och det ska vi också fortsatt ha. Vad vi socialdemokrater och övriga samhället har missat, det är att se hur hårt de unga killarna har drabbats. Dagens unga har bara sett ett samhälle som har dragit sig tillbaka och inte gett det stöd som krävs. Samtidigt som lokalpoliserna har försvunnit, brottsligheten har ökat, skolor har lagts ner eller flyttat längre bort så har både bostäder blivit dyrare och allt mer nedgångna och därför upplever få att samhället har rustats upp. Normlöshet och gängkultur har fått bre ut sig och ta plats där samhället borde ha funnits och utanförskapet har istället för många blivit en gemenskap. Utvecklingen den är tydlig både i förort och i landsbygd. Och det börjar redan i skolan, för hårdast drabbas killarna. Svensk skola har i uppdrag att vara kompensatorisk, men de klarar inte av sitt uppdrag idag för att det finns alldeles för många faktorer utanför klassrummets fyra väggar. I en skola som har blivit mer anpassad efter studievana tjejer så hamnar killarna efter redan från första uppropet. Marknadsskolan har tillsammans med segregationen skapat en sorts flumskola. Utrikesfödda tjejer klarar idag skolan bättre än inrikesfödda killar. Och det går med rätta att därför kalla det skolsystem som har vuxit fram för en sorts tjejskola. En misslyckad skolgång det blir ju ytterligare en riskfaktor för killar och det påverkar också möjligheten att skaffa jobb, bilda familj och känna tillhörighet till samhället i stort. Och som konsekvens så kan vi idag se hur unga killar väljer gängen istället för skolbänken. De digitala plattformarna som för unga idag är en väldigt viktig och naturlig mötesplats används målmedvetet för att sprida både hat, konspirationsteorier och radikalisering. Nätet har istället blivit en plats där kriminella gäng och högerextrema agerar beslutsamt för att fånga unga killar som är i jakt på tillhörighet. Och att killar lämnas efter, det är ett misslyckande för hela vårt samhälle. Slutsats nummer två då. Vi har en ung generation som har mer tro på sig själva än på Sverige och på framtiden och gemensamma lösningar. I en tid då de ekonomiska klyftorna har växt och nyliberala privatiseringar har satt sina spår så har det påverkat hur utvecklingen sett ut men också hur unga ser på samhället idag. Med både krig i vårt närområde, klimatkris, sprängningar och skjutningar i bostadsområden samt tuffa ekonomiska tider så är det inte konstigt att unga ser dystert på framtiden och på politikens förmåga att lösa samhällsproblemen eller skapa trygghet i vardagen. Utifrån dåliga materiella förutsättningar, en skev bostadsmarknad och en allt tuffare arbetsmarknad där inte heller vanliga jobb ses som något som man blir rik på så tar man ett stort personligt ansvar i att säkra sin egen framtid. Och i en tid med bristande trygghet så blir därför jakten på den egna ekonomiska tryggheten allt mer avgörande och ens familjs ekonomiska förutsättningar och kontaktnät det blir en förutsättning för att lyckas senare i livet. Socialdemokraterna har förbisett hur den unga generationen ser på samhället och därför så har inte heller våran politik upplevts som relevant nog. Unga letar efter konkreta förslag som
ökar tryggheten i vardagen och har svårt att relatera till förslag som att ta tillbaka kontrollen över välfärden. För man har aldrig upplevt någon kontroll. Man upplever inte att samhället har blivit bättre och därför så misstror man också gemensamma lösningar från politikens sida. Samtidigt så har högern effektivt profiterat på både segregation, otrygghet och individualism. Och de har också effektivt framgångsfört och marknadsfört hur deras politik gör att man blir en vinnare. Bland annat genom att locka med plånboksfrågor, även om de sen inte har kunnat leverera på sin politik. Vi som parti, vi behöver inse att vi möter en ung generation utan en tydlig syn på vad samhällsgemenskap och vad ett starkt samhälle är. Utvecklingen, den måste vändas och samhällsgemenskapen, den måste återskapas om vi på sikt ska återfå förtroendet hos unga. Det här kommer aldrig kunna lösas med enbart enskilda reformer, utan det behövs ett mycket, mycket mer omfattande arbete. Ett klassiskt socialdemokratiskt angreppssätt, om ni så vill. Där vi både minskar klyftorna och trycker tillbaka pessimismen, otryggheten och de privatiserade lösningarna. Och där vi ökar tilltron till det gemensamma och där samhället kliver fram och ger stöd i vardagen. Där vi får unga att känna framtidstro. Tack. Tack så mycket, Amalia. Det här var då de uppdaterade samhällsanalyserna. Det som nu händer då att det här kommer gå ut i vårt parti. Det kommer anordna studiecirklar, diskussionsmöten, seminarium för att diskutera de här samhällsanalyserna. Så nu vidtar det arbetet i vårt parti. Det arbetsgrupperna nu gör är att de går vidare med att ta fram politiska förslag, politiska reformer som tar sig an de här samhällsproblemen, inte minst som har lyft upp i de här uppdaterade samhällsanalyserna. Så det blir nästa skeende för våra arbetsgrupper. Vi stannar där och sen så tar vi först frågor i storgrupp och sen efter det så kör vi enskilda intervjuer. Tror. När ni nu har skrivit analyser så är det väl bra om vi kan läsa dem. De här kan ju inte finnas på nätet ens. Det är bara Aftonbladet som har läst in rapportlagen. Ja. Det är väl lite... Vi kommer att lägga upp dem på nätet tror jag just nu när vi har den här pressträffen. Så jag tror du kan gå in nu eller om 5 minuter och kolla på dem. Om vi nu vill läsa om er självkritik till exempel så är det väl bra om vi har kunnat se den. Vi kan ju inte fråga om det nu för vi har inte sett det. Vi vill göra en sammanfattning av de samhällsanalyser som har gjorts. Men de ska finnas på hemsidan nu. Ni säger att Sverigedemokraterna inte har svaret på de här problemen. Samtidigt så låter det som att ni närmar er mer och mer den typen av analys som vi hört från Sverigedemokraterna sedan många år tillbaka. Vad tänker du om det, Laven? Ja, det är ju du som ställer frågan på det sätt du gör. Jag menar att det här är klassisk socialdemokratisk politik, det vi framför just nu, om att vi behöver ha en språklig och kulturell samhällsgemenskap i vårt samhälle. Och att invandringens påverkan på segregationen är helt uppenbar. Och där är jag självkritisk över att vi inte har bedrivit en klassmedveten integrationspolitik. Det vill säga att migrationen måste stå i paritet med integrationens kapacitet. Det Sverigedemokraterna har gjort historiskt och idag, det är att de har varit invandringskritiska och oberoende hur många som har kommit till vårt land. Och dessutom har de aldrig presenterat sakliga lösningar på den oerhörda segregation som vi har i Sverige. Storstadsregionerna Stockholm, Göteborg och Malmö visar en segregationsnivå som utmärker sig i västvärlden. Det har inte jag hört ett enda förslag från Sverigedemokraterna kring hur man vill lösa. Och dessutom så gör ju Sverigedemokraterna ytterligare en sak, och det har de ju manifesterat den här helgen. Partiledaren Åkesson, han har ju ägnat den här helgen åt att medvetet sudda ut skillnaden mellan islamister och svenska muslimer och skapa en ökad polemisering mellan grupper i vårt samhälle. Det är fullständigt oacceptabelt för att åstadkomma det vi vill göra, stärka en samhällsgemenskap i Sverige. Med tanke på att ni är så pass självkritiska i den analysen, finns det en risk att väljarna kommer att säga, varför ska man rösta på de här? De verkar inte göra så mycket bra saker.
Men vi är ju självkritiska som parti, men sanningen är ju att ingen regering de senaste decennierna kunnat ta sig an de här samhällsproblemen. Däremot så både orkar ju och vågar vi ju se det samhälle vi har idag, och vi är fast beslutsamma att koppla till de här samhällsanalyserna kommer vi gå vidare med att ta fram nya politiska förslag, men vi kommer säkerligen också behöva ompröva tidigare fattade beslut i vårt parti. Jag har en följdfråga också, och det är, vad tror ni att det beror på att ni hamnade här? Ni verkar ju säga att det fanns en klassisk socialdemokratisk politik, men den genomförde ni aldrig. Det finns ju naturligtvis flera förklaringar. Om du syftar på just invandringspolitiken, så tänker jag dels att Sverigedemokraternas intåg på den nationella politiska arenan bidrog till att vi förlorade vår förmåga att göra vår egen samhällsanalys. Vi var så måna om att markera motstånd mot deras avskyvärda människosyn att vi tappade bort vår egen analys. Men man ska också komma ihåg att det här skedde samtidigt som vi hade en marknadsliberal tidsanda som också påverkade oss från det hållet. Vi blev ju stressade och pressade från inte minst borgerligt håll som ville öppna upp för en mer generös invandringspolitik. Det här skedde samtidigt, och jag tror att det är en viktig förklaring till att vi inte orkade stå upp för vår egen analys som ju vi idag är väldigt tydliga med att vi behöver ha en stram invandringspolitik för att också kunna upprätthålla ett jämlikt välfärdssamhälle där alla får möjlighet att bli en del av den svenska samhällskulturen. Och det apropå den förra frågan är ju en viktig skillnad mellan oss och Sverigedemokraterna. Deras politik går ut på att splittra, och vi säger att vi är inte emot invandring, men den ska vara stram därför att vi ska ha möjligheter att få in alla i samhällsgemenskapen. TT. Jag är från Ekot. Men, ja, förlåt. Du säger att peka först på att regeringen helt styrs av SD, säger du. Samtidigt så i nästa mening så säger du att vi ska inte vara kvar i gamla konflikter. Vilka är de gamla konflikterna? Missförstår jag någonting här, eller? Nej, men alltså, vi måste ju föra den politik som vi ser nu ta sig an de samhällsproblem som vi har, och kopplat till frågor kring Sverigedemokraterna. Sverigedemokraternas fel, det är ju alltid invandrarna som man pekar ut, och de för ju en politik som verkligen splittrar vårt land. Det är ju två saker som har skett. Dels har vi ju hela 90-talskrisen, den eran var det innebar för vårt land. Sen har vi de facto haft, efter det haft 20 år av högermajoritet i Sverige, och det är klart att även om vi har velat ta oss an stora samhällsproblem, göra politiska förändringar, så har det ju varit svårt. Det är därför nu vi pekar ut en riktning framåt in på 20-30-talet, och då krävs det såklart också en uppdaterad politik från vårt socialdemokratiska parti. Men vilken är den gamla konflikten ni ska släppa? En gång till. Du sa att vi ska inte vara kvar i gamla konflikter. Vilken är den konflikten? Ja, men vi kan inte hålla på och diskutera vem som har gjort rätt, vem som har gjort fel. Tar vi brottsligheten till exempel, så kan vi bara konstatera under 20 år har ingen regering tagit sig an de problem som har funnits i kriminaliteten. Jag vill säga det samma sak gäller segregationen i vårt land. Vi hade säkert kunnat göra saker annorlunda, men de facto har ingen tagit tag i de stora samhällsproblem vi har sett i vårt land, vilket gör att vi inte längre är världen som mest rättvisa land. Ja, det här med integrationens kapacitet, det låter som det var någon sorts naturligt given kapacitet som man inte kan påverka. Alltså, nu ska ni ha nya förslag. Ni hade ju gamla förslag som ni aldrig förverkligade, så vi vet ju inte om de hade fungerat. Ni ville till exempel att alla som bodde i, som kom hit, skulle få jobb. Därför att om föräldrarna går till jobbet så kommer inte barnen att hamna i gängen och så vidare. Den retoriken har vi hört i ganska många år. Ni regerade, men de fick inte jobb. Hur vore det att börja med det ni hade förut innan ni hittade på nya förslag? Nej, men det här är ju samhällsanalyser som pekar ut någon samhällsproblem som finns i vårt land. Och självklart ser vi ju jobben som integrationsmotorn. Vi gick val till exempel på att alla som har försörjningsstöd också ska arbeta. Och det är klart att vissa delar av vår politik kommer såklart att vara kvar. Men det går in i nästa fas och titta på, finns det någonting vi behöver förändra? Några nya reformer vi behöver föra fram? Men så är det skeende som... Men av att ni inte klarade det, som ju kan låta som ett ganska handfast och liksom praktiskt förslag, att se till att människor hade arbete?
Nej, men dels så har vi ju haft 20 år av högermajoritet i Sveriges riksdag. Det är klart att vi har haft problem att få igenom vår politik. Och det är klart att vi måste också se till att inte bara göra bra val, vi måste göra jäkla bra val så att också våra förslag har möjlighet att gå igenom Sveriges riksdag. Kan man komplettera? Nyinvandringen från 2015 och de samhällsinsatser som har vidtagits efter det har ju faktiskt främjat en bättre integration. Den här rapporten lyfter ju inte alla de delar som faktiskt går bra med den svenska integrationen, för det finns det många exempel på. Vi lyfter det som är problem för att kunna adressera de problemen och hitta samhällslösningar och komma fram till reformer utifrån de problemen vi ser. Men det är helt viktigt. Många av de arbetsmarknadspolitiska insatserna, inte minst under Ylva Johanssons tid, bidrog ju faktiskt till att minska antalet år för integrationsprocessen, inte minst för nyanlända att träda in på arbetsmarknaden. Men utifrån hur vi har tagit an den här uppgiften så menar vi att det är inte bara en fråga om att man ska ha jobb i Sverige som gör att man får känslan av samhällstillhörighet som enskild medborgare. Det måste till med väldigt mycket mer. Det vi ser bland den unga generationen, födda och uppvuxna i Sverige men som tar avstånd från den svenska samhällsgemenskapen. De kan ju mycket väl ha föräldrar som jobbar och är självförsörjande. Men det finns andra mekanismer här som vi måste adressera. Och därav menar vi att integrationsutmaningen är betydligt större och mer insatser måste till för både de svenskfödda ungdomarnas känsla av tillhörighet, starkt språk, att kunna ta makt över sina egna liv. Men det handlar ju också om utbildningsresultat och det handlar primärt om bostadssegregationen. Men vi kommer att återkomma med många bra reformförslag som kan väcka intresse, hoppas jag. Ni lyfter här att ni vill ha någon form av språkkrav på de som bor i Sverige. Och redan på 90-talet lyfte ju Liberalerna det här. Och då var det ett jäkla liv. Hade de rätt redan då? Vi har inte föreslagit några reformförslag ännu, så jag får be vänta till maj 2024 så kommer vi med det. Vi kan konstatera att högerregeringen nu har lagt fram ett förslag som handlar om att man har språkkrav för att kunna bli svenska medborgare. Vi kommer att titta på effekten av det förslaget, men vi betonar ju att det är av vikt att det finns också institutioner där man kan lära sig det svenska språket för att det här ska möjliggöras. Det är en sak att sätta höga krav inför medborgarskapet, men man måste också få lära sig det svenska språket, och utvärderingar över SFI och de resultaten, de är ytterst bristfälliga. Det finns inte en enda nationell statlig offentlig utredning som har tittat på kvalitetssäkringen av SFI. De kommuner som har tagit det här som har behövt göra stora insatser har ju tagit tillbaka SFI-verksamheten i offentlig regi så att man kan styra kvalitetssäkringen. Men det finns många kommuner som har satt SFI under lagen om offentlig upphandling, och vi ser också där stora, stora brister. Så det krävs en genomgående analys från ax till limpa. Inga fler frågor. Då går vi över på enskilda och då föreslår jag Tobias.